Eller ganska seriös spelare när det kommer till hockeyn. Försöker jobba väldigt hårt. Men samtidigt nu försöker sprida glädje och i vår tajta grupp som vi har. Försöka ha väldigt kul med den gruppen och njuta av varje sekund. Det är en mer erfaren och mogen Oskar Dansk som kommit tillbaka till svensk hockey efter 3 år i Nordamerika. Det är väldigt mycket konkurrens och speciellt som var nytt för mig var det här med att bli upp- och nedskickad. Jag fick vara med om det ganska mycket förra året. Så det var en stundtal så var det ganska jobbigt. Men så här efteråt så känner jag att jag kan lära mig ett och annat av det. Blir man starkare av mentalt just av sådana, att vara med om sådana grejer? Ja, lite grann. Speciellt så får man med det i erfarenhetsbanken och det kan vara väldigt viktigt. Och en tuff målvaktskamp väntar i höst mellan Rögles 2 burväktare, Oskar Dansk och Lars Wolden. 2 killar som trots konkurrensen redan tycks ha hittat varandra. Lars är väldigt skön kille och väldigt duktig målvakt och vi har kommit varandra ganska nära nu de här 2 månaderna jag varit här nu. Så det är kul. Alltså, vi ska ju tävla på isen men tycker vid sidan av isen ska vi vara polare. Liksom. Och än så länge tycker jag det funkar väldigt bra. Men jag tror vi kan bli farliga tillsammans och hjälpa det här laget vinna matcher. Liksom. Oskar Dansk är i Rögle på lån från Columbus i NHL. Men likväl vill han bidra på isen i Ängelholm och ta ytterligare några kliv i utvecklingen. Jag vill först och främst hjälpa laget vinna matcher och visa att Rögle tillhör i SHL och tillsammans med alla grabbar i gänget. Sen vill jag jättegärna få upp bra resultat och få det på mitt CV. Och sen ta tiden på isen och utvecklas och bli bättre målvakt. Och verkligen gnugga på mina detaljer och tekniska saker.